Välkommen till Lexikon, en podcast där vi varje vecka läser in en artikel ifrån Wikipedia. Det här är avsnitt 35, om Vidkun Quisling. Vidkun Abraham Lauritz Jonsson Quisling. Född den 18 juli 1887 i Fyrestal i Telemark fylke. Död. 24 oktober 1945. Avrättad. På Akershus fästning i Oslo. Var en norsk officer och politiker. Han var försvarsminister 1931 till 1933. Och Norges regeringschef 1942 till 1945. Under den tyska ockupationen. Biografi. Unga år. Vidkun Quisling var son till prästen och genealogen John Laurit Quisling. Han växte upp i Fyrestal Telemark och Järpen utanför Skien. I Drammen gick han på Drammens latinskole. Han uppmärksammades av tidningen Drammens Tiderne. Sedan han med risk för eget liv hade räddat en flicka från att drunkna i Drammenälven. Quisling avlade studenten 1905 efter studier i Skien. Officer, hjälparbetare, militärattaché, försvarsminister. Vidkun kvissling avslutade 1911 sina studier vid den norska krigshögskolans artillerilinje. Hans studieresultat var ypperliga. Ingen hade erhållit så höga betyg sedan skolans grundläggning 1817. Kvissling befordrades 1917 till kapten. Åren 1918 till 1919 var han stationerad i Petrograd, idag Sankt Petersburg, som norsk militärattaché. Åren 1919 till 1921 innehade han samma post i Helsingfors. När massvält hotade Armenien och Ukraina igångsatte det nyetablerade Nationernas förbund en internationell hjälpkommitté för samordnade nödinsatser. Fritiof Nansen, som efter första världskriget arbetat med att repatriera krigsfångar, utsågs sommaren 1921 till högkommissarie för den så kallade Rysslandshjälpen. Den norske polarfararen engagerade kvissling för att sköta nödhjälpsinsatserna på plats. Uppdraget satte tills vidare stopp för den militära karriären. Quisling fick tjänstledigt i sju månader från sin tjänst vid den norska generalstaben och anlände till Ukraina i februari 1922. Där uppskattar han att 8 miljoner av landets 26 miljoner invånare på något sätt var drabbade av katastrofen. Att cirka en miljon hade omkommit, antingen på grund av svält eller grasserande sjukdomar. Bland annat olika typer av tyfus och kolera. Hjälpsändningarna nådde Ukraina från och med maj 1922. Enligt en bedömare räddade Rysslandshjälpens insatser livet på en miljon människor varav 200 000 direkt till följd av Quislings ansträngningar. Av Nansen ärhöll Quisling strålande vitsord för sitt arbete som avslutades i augusti 1922. Quisling ingick samma år äktenskap med Alexandra Andrejina Varonina. Åren 1926 till 1929 var Quisling bosatt i Moskva under perioden tillvara tog han brittiska intressen. Detta sedan Storbritannien brutit de diplomatiska förbindelserna med Sovjetunionen. För sitt arbete belönades Quisling 1929 med utmärkelsen brittiska imperieorden. Britterna återtog emellertid utmärkelsen våren 1944. Tidig politisk orientering. 1923 till 1933. Under 1923 yrkade Quisling på att Norge skulle erkänna Sovjetunionen. Det har ibland tolkats som att Quisling sympatiserade med Lenins kommunistiska regim. Radikala ledare inom den norska arbetarrörelsen har uppgivit att Quisling 1925 kontaktade dem angående att organisera väpnade styrkor Rödgardister i hemlandet. När Quisling återvände till Norge i december 1929 tog han kraftigt avstånd från kommunismen och varnade för dess utbredning i en rad artiklar i Oslotidningen Tidens Tegn samt i boken Russland och vi. År 1931 grundade Quisling tillsammans med Fredrik Prytz Nordisk folkrejsning i Norge, som var tänkt som en elitorganisation med fascistisk inriktning av personer i företagslivet, försvaret och förvaltning. Under 1931 till 1933 var Quisling försvarsminister i två bondepartiregeringar. Först under statsminister Peder Karlstad. Sedan under Jens Hundseid. År 1932 uppgav Quisling att han blivit angripen på departementet av okända personer. Händelsen har gått till historien som Peppar-attentatet, sedan Quisling anklagat dem för att ha kastat peppar ögonen på honom. Den polisutredning som följde kunde inte identifiera någon misstänkt. Den 7 april 1932 påstod försvarsminister Quisling i Stortinget att den norska arbetarrörelsen med hjälp av Sovjetunionen planerade ett väpnat maktövertagande. För att utreda anklagelsen tillsatte Stortinget ett särskilt utskott som inte kunde bekräfta Quislings beskyllningar. Partiledare för National Samling från 1933 År 1933 grundade Quisling tillsammans med Johan Bernhard Hjort partiet Nationalsamling, NS. I början förespråkade partiet en kristen konservativ politik. Men efter 1935 kom partiet att närma sig den tyska nationalsocialismen. Quisling ansåg sig ha insikter i historiens syften och hyllade ledarprincipen. Nationalsamling Samling förblev till krigsutbrottet 1939 en obetydlig kraft i norsk politik. Vid stortingsvalet 1933 fick NS 2% av rösterna och tog inget mandat. Vid valet 1936 hade väljarstödet sjunkit ytterligare. Quisling var mån om att utveckla egna kontakter med Nazityskland. Den tyske ledaren Adolf Hitler stödde aktivt Nationalsamling och Quisling fick audiens hos denne vid några tillfällen. De samtalade om Norges och Nordens framtid inom ett citat ”storgermanskt” rike. Efter ett möte 1939 beordrade Hitler sin generalstab att undersöka hur citat, ”Tyskland kan skaffa sig besittning över Norge. Slutcitat. Den 3 april 1940, bara sex dygn innan Tyskland gick till angrepp mot Norge och Danmark, sammanträffade Quisling med tyska underrättelseofficerare i Köpenhamn. Samtalen rörde detaljer i norska försvaret. Tysklands angrepp, Quislings statskupp, 1940. Tyskland angrep Norge den 9 april 1940. Klockan 19.32 samma kväll tillkännagav Quisling i ett radiotal att han gripit makten. I talet hävdade han att den norska regeringen, ministären Nygardsvold, hade avgått och att han själv bildat en ny regering samt att han själv var att anse som Norges stats och utrikesminister. Quisling beordrade även ett stopp för mobiliseringen av norska stridsstyrkor. Genom att Quisling på eget bevåg hade förklarat den legitima norska regeringen avsatt, hade han genomfört en statskupp. Detta överrumplade troligen den tyska administrationen, som skulle genomföra ockupationen. Vilken först tänkt sig att landet skulle styras genom något av de etablerade norska partierna. Den tyska ockupationsmakten valde också att avsätta Quislings regering efter endast några dygn. Och sidosättandet ingick i den maktkamp mellan Quisling och hans tyska motståndare där båda parter sökte stöd hos Hitler. Vidkun Quisling under andra världskriget, 1940 1945. När Quisling sköts åt sidan tog det så kallade administrationsrådet över styrelsen av det ockuperade Norge. Administrationsrådet erkändes av den lagliga norska regeringen. Administrationsrådet, som bestod av jurister och ämbetsmän, saknade politiska befogenheter. Josef Terboven utnämndes den 24 april 1940 till tysk rikskommissarie. Han strävade efter ett direkt tyskt styre över Norge Dock stödde Hitler kvissling, vilket garanterade denne en stark maktposition och Terboven tvingades återinsätta kvissling som Norges högsta politiska chef, som ledare för de kommissariska statsråder den 25 september 1940. Ockupationsmakten upphöjde samtidigt nationalsamling till det enda citat, ”statsbärande” partiet, samt förbjöd alla andra politiska partier. Genom den så kallade statsakten på Akershus fästning den 1 februari 1942 utsågs Quisling till ministerpresident. En titel som han behöll fram till krigsslutet. Den 8 maj 1945 kapitulerade de tyska stridskrafterna i Norge. Quisling meddelade via ombud att han var villig att förhandla. Han krävde bland annat att få stanna i husarrest i sitt hem Gimle på Byggdöj, Men denna begäran avslogs av den norska riksåklagaren Sven Arntzen. Freden, dödsdomen och avrättningen. 1945. Rättegången mot Kvissling inleddes den 22 augusti 1945. Quisling hölls häktad på Akershus fästning. Rättsförhandlingarna hölls i den närbelägna konsertsalen, den gamla logen. Kvissling försvarades av advokat Henrik Berg, som enligt framstående bedömare skötte försvaret utan anmärkningar. Berg ska ha gjort vad han kunnat för sin klient. Åklagarsidan företräddes av Erik Solem. De viktigaste åtalspunkterna var landsförräderi och mord, men omfattade också stöld och häleri. Bland annat beskylldes Quisling för att ha låtit plundra slottet på dybart lösöra. Någon sinnesundersökning utfördes aldrig. Men i ett expertutlåtande förklarades att vidkunn Quisling inte var sinnessjuk. Något som gjorde att han kunde dömas till rättsliga påföljder. Han dömdes till döden i den lägsta rättsliga instansen. Och fallet prövades därefter inför högre rätt utan att dödsdomen ändrades. Quisling sökte aldrig nåd, men hustrun Maria Quisling skrev nådeansökningar till såväl kung Hakon som statsminister Einar Gerhardsen utan framgång. Efter avslutad rättslig prövning flyttades Quisling till arrest i polishuset på Möllergatan 19 i Oslo centrum. Under kriget var Gestapos högkvarter i samma byggnad. Den 23 oktober meddelade fängelseprästen till Quisling att dödsdomen skulle verkställas under den kommande natten. Efter klockan 02.00 fördes Quisling till fästningsområdet Akershus. Quisling tvingades mot sin vilja att bära ögonbindel. Arkebuseringen ägde rum vid krutonet klockan 02.45. Kroppen kremerades och askan efter kvissling förvarades först under 17 års tid i en urna hos Oslos polismästare, varefter urnan överlämnades till hustrun Maria. Därefter fördes urnan till familjegraven vid Järpens kyrka i Telemark fylke. Hustrun Maria kvistling jordfästes i samma grav År 1980. Kvissling som eponym. Lingvistiskt har ordet kvissling kommit att bli synonymt med landsförädare. Du har lyssnat på Lexikon, som lästes in av mig, Mattias Hallberg. Följ oss gärna på Twitter, at podd eller på facebook.com, lexikonpod på återhörande nästa vecka.